Ja, här står jag backstage med Cleo och Sistol. Hejsan. Hej, hej, hej. Hej, hej. Cleo, du kommer från Umeå men bor i Stockholm. Vilken stad föredrar du? Jag bor faktiskt i Umeå nu igen, så att det måste väl svara på frågan. Norrland. Okej, okay, Norrland. Och Sistol, vad tänker man på så här precis inför en spelning innan? Vad tänker man? Man tänker på hur man ska lägga upp så att det blir en så grym show som möjligt. Liksom. Så här, känner av vibbarna så. Ja. Vilka förebilder har ni som artister? Åh jävlar, den där frågan är svår. Alltså. Varann, alltså verkligen varann. Klyschigt, men så är det ju. Ja, lätt. Ja, men jag tycker vi peppar varann väldigt mycket. Sen finns ju de här gamla klassikerna, liksom Nina Simone, Billie Holiday. Jag lyssnar mycket på Queen I Freaker, en reggae-tjej som inspirerar mig mycket. Mm. Atmosphere är ändå min så här alltså liksom stående hiphopgrupp som jag lyssnar på liksom, jämt. Jag får tacka så mycket för intervju och lycka till framför oss. Ja, tack så mycket.